Det är krig på maskuliniteten. De vill inte ha maskulina män. De vill förstöra dig som man. Mannen är ledaren. Mannen är fokuserad. Mannen tjänar pengar. Mannen bygger. Okej? Okay? Mannen är mannen. Sen kom kvinnan. Kvinnan lurar mannen. Edens lustgård. Så låt inte en kvinna lura dig. Låt inte en kvinna styra dig. Du är ledaren. Du har den maskulina kraften. Du har energin. Praktisera semen retention. Bli starkare. Avstå från lust. De vill förstöra mannens sinne. De vill göra mannen svag. Om de gör mannen svag, då har de ett svagt samhälle. Svaga barn, svaga kvinnor. Och kvinnor är svagare än männen. Mannen är starkare, fysiskt, psykiskt, stark, driven. Sätt en kvinna och en man i en ring, vem vinner? Mannen slår skiten i henne. Man ska inte slå kvinnor, men det är bara sanningen. Att mannen är starkare. Och de vill kontrollera männen. De vill göra dig svag. Maskulin, feminin dras ihop. Det är krig mot männen. Det är inte krig mot kvinnorna. Mannen har liv. Mannen har framgång, disciplin, driv. Mannen är chefen, mannen är ledaren, inte kvinnan. Nu ska kvinnorna leda. De gör män svaga. Vi leder, vi skyddar, vi är militärer. Vem fan ska rädda världen och skydda om det blir krig? Svaga män, beta. Sitter hemma och rynkar och lystar och är svaga och inte är drivna och har ingen lust. Därför snear kvinnorna. För män är inte män längre. Fan, de är mer män än männen. Hela det här samhället, det här feministiska, det förstör bara samhället. Det förstör för dem själva. Varför är de ensamma? För ingen riktig man vill ha dem. För de är sjuka, för de är galna. Så sitter de där med en katt och en hund och hatar på män. För de har haft fucked up förhållande. För de har gjort fel val. För de har varit med fel män. Så som man, blir starkare. Låt inte kvinnan styra dig. Du styr, du är ledaren. Och vi respekterar. Och vi supportar och vi kämpar. Och vi är män av Gud. Det står i Bibeln. Och Bibeln är sanningen. Och det borde alla följa. Men de går emot. Du kan vara vad du vill. Men förstör inte våra barn. Och lär dem att det är okej. Mannen leder, mannen styr, mannen bygger världen, mannen tjänar pengar. Kvinnan gör dig svag. Kvinnan ska göra dig bättre, ska lyfta upp dig som man. Maskulin, feminin. Okej? Okay? Du är styrkan. Och hon är känsliga med barnen, ta hand om dem och bilda familj. Varför är det så separerat? Det är inga bra familjer längre. Det är inte stark. Det är inte på riktigt. För de vill förstöra din manlighet. Vi har två bollar, en kuk. Vi har kraften, vi har barnen. Vi har energin. Vi har det som män. Och det är det de vill förstöra. De vill förstöra dig som man. Men du måste vara stark. Maskulin, driven, fokuserad, framåt. Och inte låta kvinnan gidra med ditt sinne. Som män är vi ledare. Är vi starka?